Tjena! Tjena, tjena! Vem har vi här? Linus Johansson från Falköping. Vad tänker du sjunga? Ja, det blir lite rockigare då. Ja. Så det blir Summer of 69. Okej, den gamla klassiken. Mm-hmm. Kör igång! I'm not juicing, complaining when you got a job to do. Spend my evenings down at the drive-in. And that was how I met you. Oh, standing on your mama's porch. You told me that you wait forever. Vänta, stopp, stopp, stopp. För att vara så duktig på att dansa. Mm. Och sen lägga in en slags dansbandsrörelse när du sjunger rock. Den här. Ja, jag blev väldigt chockad faktiskt över ditt rörelsemönster. Ja, vet, men jag tänkte säga att det är inte så himla lätt att dansa till rock. Jag vill framöver för att det är liksom min röst. Jo, jag vet, men du har ju ändå känslan, du har ju groovet i kroppen. Mm. Du kan ju dansa. Och den posen var ju otroligt gammalmodig, måste jag ju säga. Okay. Och inte ens rock'n'rollig eller dansant. Alltså, det handlar ju om att bara ha en pondus när man sjunger det. Och det matchar inte riktigt, tycker jag. Okay. Sen det här med sjunga med dynamik. Mm. Är också väldigt viktigt. Ja. Nu var det ju hård från början till slut. Mm. Prova igen och så ta lite coolare, för du behöver inte ta i så mycket. Okay. Tänk på dynamiken. Okej. Okay. I'm not using complaining when I got some job to do. Spend my evenings down at the drive-in. And that was how I met you, oh, standing on your mama's porch. You told me that you wait forever. Oh, when you held my hand, I knew this was now or never. Those were the best days of my life. Alltså, jag fattar inte. Nu måste jag säga en sak här. Det finns två låtar som man inte får köra i den här tävlingen, tycker jag. Det är, den är den ena, och så är det Sweet Home Alabama. De hör hemma på en pub, på en coverscen. Och sen så tycker jag att, jo visst, du rör det bra så här, men jag sitter här och retar mig på dina konstiga wailingar i rösten. Jag känner att jag får inte ihop paketet. Du behöver definitivt, som Bert säger, träna mer. Du har en bra röst i dig själv. Men du måste träna på dynamiken med att få det starkt, mjukt och så vidare. Och sen ditt rörelsemönster. För du har ett väldigt konstigt scenspråk just nu när du sjunger. Så att jag skulle träna på det. Och träna bort vissa tics där som du har. Tack för att du sökte. Ja, tack. Tackar. Ja, tack.